Första generationen iPad Air lanserades för hela 11 år sedan och sedan dess legat stadigt mellan den lite enklare grund-iPaden och värstingen iPad Pro. 2020 fick den en rejäl uppdatering med bland annat ett chassi som lirade mer med Apples övriga formspråk samt att Lightning-porten fick stryka på foten till förmån för USB-C. Årets uppdatering är kanske inte lika omfattande utseendemässigt, men det finns några riktiga godbitar här. Det här är nya iPad Air och du har kommit till webbhallen. Den bokstavligen största nyheten med iPad Air är att den nu kommer i två olika storlekar, där 11-tummaren har kompletterats med en 13-tumsvariant som vi har här. Du kan nu alltså få den större formfaktorn utan att behöva bränna arvet på en iPad Pro. Displayen är fortfarande samma laminerade LED-panel med 60 Hz i uppdateringsfrekvens och 600 nits i ljusstyrka. Ny generation innebär som vanligt ny processor och iPad Air tar det naturliga klivet från M1 till M2. Den sistnämnda är hela 50% snabbare än den förra generationen och innehåller bland annat 8 CPU-kärnor och 10 GPU-kärnor, vilket kompletteras med 8 GB i RAM-minne. Minnesmängderna börjar på 128 GB, men du kan få upp till hela 1 TB lagring. En annan nämnvärd förändring är att Apple har flyttat på FaceTime-kameran till långsidan av enheten. Det här känns allvarligt talat som att det borde ha skett lite tidigare, men bättre sent än aldrig. Förändringen ger såklart en mer naturlig vinkel vid till exempel videosamtal och känns mer logiskt då de flesta har sin enhet i ett case eller kopplat till ett Magic Keyboard vid den här typen av användning. Och när vi ändå pratar om tangentbord så är det förra generationens Magic Keyboard som gäller om du vill ha ett sånt till din iPad Air. Vill du gå all in med ditt paddande så är ett annat värdefullt tillbehör Apple Pencil. Vill du ha en till nya iPad Air så är det Apple Pencil med USB-C-anslutning eller helt nya Apple Pencil Pro som gäller. Kameran är oförändrad och räcker för de flesta, även om antalet människor som springer runt och fotograferar med sin iPad antagligen är försvinnande få. Den fångar stillbild i 12 megapixel och filmar i upp till 4K med 60 bilder per sekund. Batteritiden är också oförändrad, vilket innebär upp till 10 timmars surfande eller streaming. Är du intresserad av en iPad Air eller någon av syskonen i iPad-lineupen så föreslår vi att du kollar in webbhallen.com. Tack för att du har tittat!